Vad är det där? Porr. I sex. Sexy. I sex i eld. Det här är det. Är porr. Det är porr. Som droppar. Och detta är en vacker människa. Bensle. Det syns inte riktigt på utsidan, men in i kina är jag väldigt vacker. Det är utspild Malibu. Pina colada får jag inte sagt. Den är utspild. Det är inget att dricka längre. Peppar. Det här är en fest. Enda stoppen som får vara med den är elektrisk. Wow. Det här är sexigt. Toapapper. Nej, det är toapapper. Ja, fan. Norrland. Fullt av sprit. Det är inte hälsosamt. Detta är inte hälsosamt. Ingenting för barn. PG-13. Don't drink and drive. Ett tält som sedan kommer fyllas med korv, varm korv, som ska användas väl. Ett silvertält. En brinnande filmburk.